175 får bli den första marken. Vi är inne på marken här idag. Det är söndag och jag har värmt upp. Och nu ska vi se vad vi kan åstadkomma här. Pasha, vad tror du vi slutar på idag? 240! Wow! Oj, ja, det var det faktiskt. Med oss har vi min son Dylan, som precis har vaknat. Jag är inte lika intresserad av lyftet som Jonathan, som är i extas. Oj, vad enkelt. Oj, vad enkelt. Ja, det där är Dylan. Nej, det blir 40. Alldeles för få kilo. Ja. Det där kändes fortfarande väldigt kontrollerat. Aj. Andan. Snyggt. Fy fan. Så var dagen kommen. 146 dagar, 65 pass, 3 maxningar, några fails, några wins senare så står jag här och värmer upp inför det som jag tycker att vi kan kalla för slutprovet. Jag gick in i det här projektet med en tanke om att öka till 200 kilo. Att jag redan dag 1 slog PB med 10 kilo gav såklart både energi och kraft, men även en känsla om att jag redan från start inte skulle få någonting gratis. I runda slängar har jag lagt 120 timmar på det här, antagligen mer. Det finns någonting väldigt härligt i känslan att nu är arbetet gjort. Jag kan inte ändra på något, jag kan inte träna hårdare eller vila mer. Det är nu det gäller. Det enda jag siktet inställt på idag är att genomföra en prestation som är värdig mot den tid mitt forna jag investerat i det här målet. Jag råkar veta att Josef sitter i Hallsberg redo för att göra den mest ärliga formen av online-coachning för mig. Så att jag skickar väl iväg filmen. 95. Vi har fått en video på 95 kilo som vi ska titta på. Vi har valt vikterna som vi ska stegra upp efter liksom att han har tävlingslåst och använder sig av. 90 kilo är väl lite för lätt för att ha en relevant, liksom, för att det ska vara märkbart och säga vad som kommer hända. Men det är ju någonting i alla fall, ska vi se.
Han går inte ner för djupt. Han trycker till i vändningen. Han ser väldigt laddad ut. Det ska han ha. Ja, nej, 90 kilo så bra. Nu är det bara vänta på nästa vikt. Det blir i alla fall minst ett par reps på den här vikten, tror jag. Vi har sagt stadig utgång. Så det är ett självförtroende jag inte tyckte man har sagt tidigare. Det vänder bra. Det är inte ner som förra veckan när han går ner och kommer ner för långt. Det ser bra ut nu. Vi ser nästa. Jag hade gett mig fan på att det skulle vara full kraft redan från start. Varje rep upp mot 200 skulle vara kraftfull. Ska vi se. Lite fram kanske, att bena sticker före kroppen där. Så det ska han få fixa till nästa lyft. Det där var ju alltså 160 kilo, vilket sjukt nog då är alltså, eller sjukt nog, men det är ju 10 kilo över mitt PB på vad jag började på. Och han fick direktiven att han var lite för snabb med höften upp och måste försöka hålla med sig bröstkorgen mera. Ska vi se om han gör den nu, för den kan liksom hålla samma tempo som höften. Mer åt det hållet, bättre. Ser bra ut fortfarande. Ser en så alltså, ska jag bara. Det här är de bästa, tror jag, 160 så att han gör rent tekniskt och fartmässigt. Så det är lovande än så länge. Så nu, det är inget han behöver ändra på i det här lyftet. Det är ett bra lyft rakt igenom. Så här ska det se ut nu. Så vi väntar på nästa. Ja, jävlar ni. Känslan är bra på 175. Här, 175 kilo. Och det här lyftet kommer avgöra vad vi går i nästa. Ser det här lite, ska inte säga knackigt, men om det här lyftet nu ser om tekniken inte är samma som på 160, utan är det någon skavank, då kommer vi gå nu från 75 till 85 till 92 till 200. Ser det här bra ut, så går vi 75 90 200. Nej, det här är bra. Det är bra fart. Det är lite, fäller lite, men jag menar, någonstans kommer tekniken fallera på de flesta när det börjar bli tungt. Men farten är så pass bra att vi kommer gå 190 nu direkt. Jag har 200 kilo i min kropp och det känner jag. Frågan är om jag kan hålla huvudet kallt nog att genomföra det också. Viktor säger här att han har skickat sitt 190-lyft. Så du väntar på att rulla in här nu. Där har vi det. Då ska vi se. 190 kilo, och där har vi Chompa också som nu är med och passar till och med. Utgången. Den är bra, alltså den är riktigt bra. Nu ska vi se. Åh, ja, visst. Det ser ut som det finns 15-20 kilo till i det där lyftet. Nu sa jag bara att han, det var lasta 200 och gör samma sak. Så nej, efter det där lyftet så var det klart. Han gör 200. Viktor och jag började prata om det här hösten 2019 egentligen. Och det är nästan gått, det är inte långt ifrån att det har gått ett år sedan vi började prata om 200. Så det är en sån serien efter 200. 200 är en sån inristad vikt. Så, och det har inte bara varit en röd tråd, det har varit toppar och dalar. Så jag tror att
jag vågar inte tvinga upp honom på mer vikt för att han kommer vara så mentalt färdig när han når sina 200. Så vi tar de 200 och så får vi klappa det där. Sen tror jag absolut att köra på i knäböj efter det här så kommer vi väldigt snart få se betydligt mer än så. Men nu är det 200 och nu är det jag som sitter här och väntar. Vilken jävla dag! Vilken dag! Och det känns som att alla höll humöret uppe. Ja, det var ju en otrolig stämning. Man får också säga så här, jag skäms ju lite. Jag sa ju att jag skulle böja som max 140. Ja. Och så blev det 150. Ja, och jag sa 125. Ja. Och nu är det 5 månader till vi står här nästa gång. Mm. Och tror du då att jag kommer att stå... Jag stod ju under den stången förut. Ja. Men tror du jag kommer stå under den här stången och böja 200 då? 200 kilo. Ja. I slutändan ska allt avgöras i något som bara tar 3-4 sekunder att utföra. Summa summarum så har jag ökat 50 kilo i knäböj och 25 kilo i marklyft på nästan 5 månader, eller 4 månader och några veckor, på 21 veckor. Det känns förbannat bra. Men nu är det över. Tack för att du har tittat. Och nu har vi fått in det. Vi har fått in det. Jag har fått in det. Ja, det är bara rulla här då. Det här är utgången. Den är bra. Håll tight där i botten, håll tight, tryck isär, jobba isär, bra! Kära Kattis, det är med stor glädje jag kan meddela att Viktor mot förmodan klarade 200 kilo i knäböj. Genom projektets gång är det ingen som har trott på honom förutom jag och Alex. Vi har stått vid hans sida, vi har avlastat honom i hans övriga arbete och vi har i någon mening hjälpt honom att få en mening och en riktning i livet. Vi ser fram emot ännu ett år med idel framgångar mellan tyngre och nocko. Din vän Andreas. Hej Viktor. Vi vill gratulera dig till dina 200 kilo. Givetvis hade jag eller Alex enkelt kunnat ta på oss den här bollen och halvera tiden. Men att du till slut fick jobbet gjort var ändå oväntat och bra. Din omättliga hunger efter uppmärksamhet och krav på tidskrävande YouTube-serier kring din träning är fortfarande ett mysterium för oss. Har du funderat någon gång på att bara träna som vanligt folk? Jag kan meddela att maghjulet exempelvis går bra. Jag gjorde en 12 från knäna nu och jag är väl inte långt ifrån att klara den stående varianten. Thomas Edvinsson har snart inget att säga till om. Jag tror verkligen att vi kommer få se en ny träningstrend i Sverige så fort jag sätter det där stående maghjulet. Snart kan du se att alla lyftaflak som byggts på gym runt om i Sverige de senaste 10 åren kommer göras om till maghjulsflak. Jag och Alex går i tanken om att starta ännu en podd under namnet Tyngre Wheels and Deals och den ska bara handla om just mitt maghjul och även då mina rekommendationer på deals inom hushållsnära tjänster.
När jag tänker efter så i förlängningen kommer vi nog starta ytterligare en podd som kommer heta Tyngre Wheels and Feels, där vi då bjuder in gäster som får prata om sina känslor kring, ja, kring min framfart med maghjulet. Faktum är att ja, jag har ju redan bokat på både Marcus Birro och C.G. Eklund som gäster. Men nog om din knäböj, Viktor. Jag kanske inte säger det allt för ofta, men faktum är att du är rätt bra trots allt. Faktum är att du är nästan okej på det du gör. Det vill jag som din mentor att du tar med dig in i framtiden. Med vänliga hälsningar, din chef, mentor, fadersfigur, vägvisare, fyr i stormen, klippa i viken, fackla i mörkret, extra pappa till din son, fadersfigur, fyr i stormen, coach och vän. Andreas Gianfe. Jävlar vad skönt att ha det där i världen då. Marsipanen då. Tycker du om det? Mm. Jag är ju en riktig marsipangris. Nej. Du gör om det så här. Men inte hodis marsipan. Eller hel marsipan. Nej. Okej, Viktor, rolig omständighet att träffa dig idag då. 200 kilo i knäböj. Det här måste jag säga att det här gjorde jag, eller du var ju med på ett hörn också, men väldigt bra. Ja. Vill du inte berätta lite hur kändes? Om lyftet sista? Ja, precis. Ja, men det var ju alltså helt otroligt. Jag har ju aldrig liksom fått ut så mycket av en toppning. För jag var lite orolig innan att liksom sista veckan, det var lätt, det var ju nästan inga tunga lyft alls. Har jag det här fortfarande? Ja, men så kom då dagen och jag värmde upp som jag brukar göra. Ja, just det. Med utfall,
höftlyften och lite på stången där. Ja, jag förstår. Så gick upp. Nej. Av vanliga 40, 60, 100, 120 och sen otroligt. På gjorde jag en sista tvåan var på 140 och då kände jag redan där så fan det finns det finns tryck det är någonting extra. Och efter det var det bara singlar så jag gick 155 och där jämförde jag med en annan film och då såg jag ju liksom att det fanns verkligen ett tryck från botten och hela vägen upp. Ja, kul. Men kom liksom fram till att jag måste behålla den här skärpan och liksom inte slarva bort det. Det är ju en prestation liksom som jag ska genomföra. Så att jag gick 170. Ja, väldigt, väldigt kul. 5. Ja, just det. Nej, 170 tror jag gick. Nej. Och sen gick jag 180. Ja, just det. Och sen gick jag 190. Och där jämförde jag med den tvåan jag gjorde på 92,5. Och det var liksom dag och natt. Alltså, det lyftet var ju lika tungt som kanske 70 har varit tidigare. Nej. Och det är ju liksom, det är en jävla stor skillnad helt plötsligt. Och så liksom inför det sista lyftet och kände mig inte ens nervös. Jag hade några liksom cues i huvudet att så här, ja men jag ska om liksom. Om det är någon som kommer förbi här och frågar efter Pekka så har du aldrig träffat Pekka. Inte träffat Pekka. Du kan väl låsa det i någon nyckel någonstans eller så gör jag inte. Men tack för nu. 5561 kan du swisha sen. Gör det så fort som möjligt. Och om du inte vet vad det är så kolla med Leffes svart taxi. Bra, tack. Hej.